LaxTon har nu tagit sig till Skärplinge där vi ikväll kommer undersöka den här gamla skolan och lärarbostaden från 1923. Byggnaden innehåller fortfarande en gammal gympasal högst upp. Det finns även en slöjdsal längre ner i källaren och precis bakom mig här så finns det ett klassrum med en skoltavla kvar också. Familjen bevittnar om att de känner av en närvaro i huset, att de inte får vara själva. De hör ljud från köket och känner sig förföljda på vissa ställen i huset också. Så mycket så att dottern i huset inte gärna vill vara här på kvällstid. Så vi får se vad som händer ikväll. Så följ med oss på en paranormala resa genom Sverige. LaxTon fick ett tips av dottern i en familj som bor i en lärarbostad och skola från 1920-talet. Där det händer oförklarliga saker som påverkar hela familjen, men framförallt dottern. Vi träffar upp Rebecka som berättar lite om vad familjen upplevt. Då är vi högst upp här i huset, i den här lärarbostaden. Vi står i den här gympasalen. Kan du berätta lite grann vad ni har upplevt här? Jag vet inte vad mamma och de har upplevt, men jag känner alltid ett iakttagelse från fönstren som är åt det där hållet då, när man är ute på gården. Första gången jag var här så var det här bakom så stod gungstolen och gungade. Av sig själv att den stod bara och vickade så? Mamma hade precis passerat den och gått liksom upp och jag kom efter min killkompis som också passerade. Både han och jag reagerade på att den liksom stod och smågungade lite fint så här, som att någon satt med tårna upp och ner i golvet. Men det är just i det här partiet bakom mot fönstren. Är det när man är utifrån och tittar in att det känns som att det är någon som står där? Ja, precis. Jag får känslan när jag är ute på gården. Ganska starkt att det är folk i fönstret. Jag kan inte riktigt sätta fingret på liksom vad det är. För att varje gång man tittar upp så... Det är inte så att man ser någon så på rak arm. Men känslan finns hela tiden. Och är det någonting här, har ni upplevt något ljud eller att någonting rör sig här uppe på den här våningen, att saker och ting flyttar på sig? Det är ändå ganska mycket så här, ja, lite leksaker och sådär, men det kanske inte alltid är så. Men... nej, det är väl just nu när de håller på att renovera. De håller ju på att bygga här. Så, att... Just det. Så det här är ju inte inrett, det här är ju original så som det ser ut? Det är original. Det är lite som är renoverat och vilket man ser. Golvet är lagat till exempel. Och sen är det lite väggar som är i ordning gjorda. Här är då mammas och pappas sovrum. Och när pappa då stod, när de renoverade här, så stod han och slipade och målade och fixade. Och då hör han hur det kommer någon i trappen. Och han är helt säker på att det är mamma. Så att han bara, men kan du komma in här och kolla? Men hon kommer ju inte. Och han bara, men vad är grejen liksom? Så att när han då går ner till henne efter ett tag, för att han upptäckte att hon dök inte upp. Så att när hon och han pratar efter det. Och han bara, varför kom du inte in och kolla? Jag ropar på dig. Hon bara, men jag var ute hela tiden. Vad pratar du om? Och det var ingen annan i huset? Nej, det var ingen annan. Det var bara de två för det var innan det var beboeligt. Häftigt. Och då var det för trappen här som... Ja, precis. Trappen som är precis där. Så att man hörde verkligen hur någon kom upp och liksom gick utanför. Men det var ingen där. Vi är i gästrummet nu och här, den väggen här fanns inte förut. Utan det är en trappa bakom den upp till gympasalen. Och det var där gungstolen stod när vi gick förbi. Så det stod liksom intryckt i en hörna där och började liksom gunga. Så att när man sover här inne så känner man sig oftast iakttagen och det känns oftast obehagligt. Mamma och pappas hundar får inte sova i sängen. Men om jag ska sova här så sover hundarna i sängen. För jag vågar inte sova här annars. Hur är det? Känns det som, är det någon form av passage här i och med att den inte, väggen var där? Det är någonting. Jag kan inte sätta fingret på vad det är. Men det är liksom därifrån dit. Det är där. Så att sängen är obehaglig att vara i. Är den. Faktiskt. Jag tror man kan tänka sig, i och med att väggen inte var där så har det här varit en naturlig passage egentligen. Precis. De har ju garanterat gått upp och ner. Det skulle inte förvåna mig. Så att det är oftast som att någon ska komma in hela tiden så att man ligger liksom och kollar mot dörren. Det blir inte många timmar sedan. Då har vi tagit oss ner en våning här till bottenplan, eller ja, bottenplan är det. Entréplan. Och den här trappen, här har vi den där ni har hört som att det är någon som går upp. Men är det någonting annat här också som du... Ja, det känns som att det står en liten pojke i 5-årsåldern, brunhår i den här hörnan
nästan jämt. Varför vet jag inte, men det är precis i den här hörnan liksom så. Så att när man stod här och slipade väggar och höll på att skrapa färg och sådär så kände man sig iakttagen även då. Det var så här, det är inte så att det är obehagligt, men man känner att man är iakttagen när man står och jobbar. Så att det har varit sådär. Jag står inte själv här. Och jag går inte själv i trappen. Då är vi i köket och vad har ni upplevt här? Det var ju öppet här innan. De har ju byggt om köket och förstorat det. Så att där var det ingen vägg innan. Utan det är ju... Där bakom finns kapprummet och skolsalen. Och första gången jag var här så fanns ju uppenbarligen inte det där. Och vi skulle sova på en luftmadrass på det här golvet här. Och vi hör först fotstegen i trappen. Vi bara, men nu ska väl någon av dem ner och kissa. Det kom ingen. Ramlar en plåtburk ute i kapprummet. Och sen så ser jag hur det kommer in en kvinna i brun klänning och brunt hår. Med så här lärarinnaknut. Rakt igenom hela köket. Och ut genom den väggen där. Så hon gick där genom väggen och så passerade. Och var ni då, och var såg ni det här? Vi var här och hela rummet var iskallt. Temperaturen sjönk fruktansvärt och hon går igenom hela. Jag bara okej, nu är jag trött. Men det var så verkligt och jag har bilden klar i huvudet. Kan du beskriva hur hon såg ut? Var det, alltså, ser du färger? Ser du... Hon är normalbyggd. Hon är väl typ i den höjden. Brunett. Vanlig ljusbrunett. Men klassik lärarinnaknut så att säga. Och sen så har hon brun klänning med vit mönstring. Det är intressant här för att ni har ju verkligen då satt igen de naturliga passagerna på 2 ställen i huset. Ja. Där det annars har varit öppet och fri passage. Precis. Så att man kan förstå varför i så fall de väljer att gå de här vägarna. För det är ju naturligt för dem. Precis. Och det var verkligen så här, där var det verkligen så här, nej usch. Jag fick inte mer sömn. Jag hade inte ens somnat och jag fick inte sömn den natten. Då menade jag att vi skulle sova här 2 nätter. Vi åkte hem efter 1 för att jag klarade inte att stanna. Var det du och någon mer som satt där? Så? Det var en killkompis. Ja, såg han någonting? Eller kände han någonting? Han kände ju rummet. Han har fotfobi. Och låg och kramade om mina fötter. För att han var så rädd. Men såg han det du såg? Eller var det Nej. Han kände kylan bara? Han kände kylan och han såg på mig att det var något. För jag var blek i ansiktet av skräck. Så att det var verkligen så här, nej. Ingen av oss sov. Och då är väl är det klassrum det här eller? Ja, det är själva skolsalen. Också ordinarie. Ordinarie svarta tavlan och sådär också. Så det är också bara uppfräschat med färg. Och ett nylagt golv då. Men här var de inne och hade besök av ett par vänner. Och då gick det en blå blixt ifrån hans huvud upp till lampan som är där. Och så small den. Så att det var en sån kupa som är där. Men den finns inte kvar längre. För den small. Den började svaja fram och tillbaka. Och sen så såg man bara blixten från huvudet. En blå blixt rätt upp och sen så small det. De var lite rädda. Märkligt. Det är ju häftigt när den är så pass synlig också. Då är det verkligen då är det en ganska stark energi som visar sig så för ögat så att säga. Precis. Pappa stod nere i källaren och höll på. Och så skulle han ha ett eluttag och han sprang runt och bara, vad fan finns det ett eluttag någonstans? Och då är det plötsligt så att ett igenspikat fönster bara flyger upp. Och utanför det fönstret så fanns det faktiskt ett eluttag. Så att han fick hjälp att hitta ett eluttag när han behövde det som mest. Så där är ju ordinarie skolingången här bakom. Och det var ju här ute som det ramlade en plåtburk. Och bara small ner i golvet. Och sen så kom hon ju gåendes in dit. Så det är ju här hon har gått lärarinnan så har rakt igenom här och så passerar väggen och in i köket. Då. Bra. Och det här är original allting som är, ja, förutom golvet här, men annars är det... Färgen och det är ju tillputsat och så. Och golvet är nylagt. Men inredningen i övrigt är ju original. Så att de har inte bytt rätt eller så, utan de har ju bara renoverat det som finns.
Här ute så stod mamma och höll på. Det var väl runt den här årstiden, vintertid. Och hon höll på att jobba med någonting. Och helt plötsligt får hon en rejäl smäll i bakhuvudet. Ungefär som nu, står du på ett jäkligt dumt ställe. Varpå att hon tar sina grejer och hon förföljer ytter sig åt sidan. Och det var ju tur det, för det ramlade is ifrån taket strax efter. Så att har de som varnade henne där? Ja, de varnade henne. Det är också intressant. Ja. Så det är ganska snäll energi ändå som varnar om vissa Jag tror att de saker, är tacksamma för att de renoverar upp huset. För att det var de har inte tagit hand om det, de som har haft det innan. Så att jag tror att de är ganska tacksamma. Tack så mycket för alla berättelser om vad som har hänt i huset. Och det finns säkert mer saker som har hänt som man säkert glömmer bort under tiden. Men nu är vi färdiga med den delen och dags att köra vårt EMF-svep. Och som vanligt kör vi med våra K2-mätare och går runt och filmar och känner av de här naturliga källorna. Så vi sätter igång. Det här är jättekonstigt här. Jag känner mig också helt bara flumlig. Då tänkte vi börja med vårt EMF-svep som vi alltid gör, känner ni till. K2-mätaren laddar och vi har en kamera på det. Men det börjar redan hända lite konstiga grejer. Vi har haft lite otur sedan vi kom hit. Vi tror kanske att vårt övervakningssystem gick ner lite hårt här. Strömmen i huset är lite varierande och vi tror att det skickar ut den här strömspiken mot vår skärm. Den tror vi gick faktiskt. Och systemet får vi se hur det var lite bränt i den här HDMI-porten. Så vi får se, det blir en utredning utan faktiskt övervakning. Vi kommer sätta trappen här med en kamera som kommer lysa där vart de hade sett den här pojken. Sen hade vi faktiskt här bakom mig, så hela huset är med sån här rörelsesensor så att då tänds ju lampor upp. Och bakom här, innan man måste så gå ut här för att den ska tändas, så gick den faktiskt igång innan ute i hallen. Så det var lite intressant. Nu är det ju släckt då. Nu tändes den. Häftigt. Och det är ingen som är där bakom. Och ägarna som måste gå förbi den här tröskeln och ut för att den ska aktiveras. Så att, ja, nu såg vi, gick den igång bakom igen. Kan ju vara något glapp naturligt, får se. Men hur som, vi startar med EMF-svepet. Vi börjar här på bottenvåningen. Gå en våning upp och sen ska vi även gå ut till och ner till källaren. Så vi kör. Då börjar vi här i köket och det här passagen, det var öppet här innan de såg den här lärarinnan komma gående. Så vi kollar läget här. Börjar lite smått här. Upp till 3. Där försvann det. Så att den kom ju och gick där. Vi har ju lite mikro som ni ser. I utslag ganska kraftiga. Så förstår man. Så är det nog den som strålade ut här. Nej, en dator faktiskt. Där. Men avtar ju med ett par centimeter bort där. 30, 40, 50 centimeter. Går vi ut i hallen. Ni kanske har lite röster i bakgrunden och det är ägarna, de är i ett rum längre bort här, så det är inget konstigt med det. I och med att det är rörelsesensor som går igång och som tänder upp lampor så kommer delar av utredningen bli ganska ljus. Men sen finns det rum som är helt mörka också. Vi går upp för trapporna och det är här trappen om du har känt av den här pojken. Det är någon pojke här. Det här är en lite speciell känsla när man går faktiskt. Det blir lite... Ja, det känns skumt sådär. Och i det här rummet också, som jag berättade om, den här väggen fanns ju inte. Och här känns det som att man är iakttagen när man ligger upp. Man får inte sova här riktigt. En toalett här.
Det var det inget speciellt i de här sovrummen, inga naturliga utslag i alla fall. Så vi går vidare upp mot gympasalen här. Innan det så hade vi den gungstolen som hade stod och gunga. Jag säger, när jag kom hit så gick jag förbi den och det kändes som att någon satt i den. Alltså? Jag fick den känslan. Sen fick jag höra historien om gungstol. Men jag drogs till den direkt. Så om det är någon i den här gungstolen kan du ju utslag på de mätarna direkt här. Jag kan du få den att gunga till en gång. Ikväll kanske? Du kan gunga. Ja. Då går vi in i gympasalen. Det var ju här gungstolen stod här inne. Inget där. Om det är någon här inne kan du komma mot mätaren. Nej. Då går vi vidare. Då har vi tagit oss ner till källaren och det här är gamla slöjdsalen också. Så vi kollar hur det ser ut här nere. Häftig gång in här. Ingenting på mätarna just nu. Ser man ganska gamla kablar i taket. Förstår man inte varför inte övervakningen klarar av riktigt. Eller huset, elen klarar inte av att driva övervakning. Det är ovanför oss här så hörde vi att här är nog entrén. Trägolven. Det är lite speciell känsla att gå. Jo. Eller? Ja. Då är vi klara här i lärarbostaden och den gamla skolan i Skärplinge. Vi fick ju egentligen bara naturliga EMF vad det såg ut som. Vi hade någon som kom och gick men det kändes som att det antingen strålade från mikrovågsugnen eller att det var en naturlig källa. Så det både och gjort, då vet vi att börjar de här mätarna bete sig lite konstigt ikväll, ja, då är det kanske någonting annat. Så ja, men det är dags att sätta igång. Så vi släcker ner och kör våra första session. Fokuserad. Ja. Alltså, nej, men, här när man kom in, det var för att jag säger, du brukar inte vara så här flansig för du går omkring och smågarvar hela tiden. Jag fattar inte som brusar, det är druckit då. Alltså, vad är det här? Som Tony berättade innan EMF, alltså det slog en blixt bakom HDMI-kabeln till övervakning och det är därför vi inte kör med övervakning. Den kan ha brunnit. Vi vet om att skärmen har brunnit. Den låter bara, den funkar inte. Förhoppningsvis har inte hela övervakningssystemet gått ner. Men det är som de sa, i det rummet i skolsalen så slog det en blixt från hans huvud upp i lampan. Så det känns som någonting är lurigt. Det är gamla kablar, definitivt. Men den blixten, jag har aldrig sett något liknande från HDMI. Det var inte statiskt heller utan det bara tjongade till när jag tog ut kabeln. Och övervakningen var inte ens igång tror jag. Allt hade ju gått ner. Så var strömmen kommer då, jag har ingen aning. Det här är så jävla lurigt. Men det finns inga höga EMF heller. Kablarna läcker ju inte ström här i huset. Och det brukar det göra när det är ett gammalt hus. Men att det skickar tillbaka så mycket i överspänning att HDMI-kabeln bränner. Det är jättemärkligt. Jag såg blixten också. Jag har varit orolig för dig. Ja.
Nej, jag tog ju bara uttaget. Alltså det löser ju upp som en lampa över hela bordet. Jag vet inte. Som ni ser så har det ju slagit en blixt i den här. Att det var så mycket ström i den så jag har ingen aning vad som gjorde att det kom tillbaka så. När säkringen hade gått. Så någonting måste antingen ha lagrat det eller så har övervakningen haft det lagrat i sig. Så jag har ingen aning. Men det är ju det här vi är rätt beroende av på våra utredningar. Det är våra extra ögon och öron. Så förhoppningsvis så funkar det. Att det var bara en temporär smäll. Men ska vi ställa ut batterier? Alltså vad hände Niklas? Batterierna börjar koka i min... Tony har bärt ut dem. Vi går bara kolla. Jag kan inte ha dem i fickan. Det var ju glödheta. Först började det bränna på min rygg och sen började de bränna... Det är något med elen i det här huset. Alltså du är ju på att bränna handen av dig. Jag fick slänga dem i backen. Du bara sved i handen. Och du slängt ut dem i snön då eller? Ja, jag får ligga. Jag skaffar mig sen. Aldrig var det nog det helt. Det gick lite med bränt på min ficka. Konstigt. Det blir bara märkligare och märkligare det här. Ja, det här Vilka är... grejer. Ändå vet vi har inte ens börjat. Men alltså, varför fick jag värmegrejen på ryggen först? Jag bara shit. Typ så gick det som så. Gick runt så fram. Och så jag bara, vad är det som gör att det blir så varmt? Sen stoppar jag den i handen och inser att det är batterierna som är kokheta. De här två, jag fattar ingenting. Nu är vi uppe i den här gympasalen. Alltså vi alla upplever väldigt mycket personliga konstiga grejer. Går nästan inte att förklara. Man känner sig halvberusad i den här lokalen. Det händer grejer hela tiden med elen eller som precis här med batterier. Man känner sig helt ofokuserad i huvudet. Det är en helt märklig känsla. Men kan de påverka så mycket el så borde de kunna påverka med mätaren också. Så vi placerar ut lite grejer här och ser ifall de kan indikera på dem. Från REM-pod. Här är en liten pryl som känner av tempändringar i rummet. Så att se ifall den ger någonting. Så vi sätter den kanske mitt på golvet bara. Ja. Längre hit, sätt en billianen där. Var? Under lianen. Där. Vad är den? Det var den dörren. Det är som dörren öppnar sig. Om det är någon där, kan du öppna den dörren en gång till? Tryck upp den dörren, tack. Tempen. Tempen är kall. Tack. Så vi kommer höra ägaren lite grann, för de är en våning ner här så att det blir svårt att fokusera just på ljud kanske i den här lokalen. Men vi har en massa instrument som förhoppningsvis fångar det som är här. Vi placerar ut våran PNB också mot den här dörren som precis öppnade sig. Så. Har vi placerat ut periskåpet här också då. Och tempen visar att det är kallt. Tempen är att det är kallt. Så det är bra. Så vi kör. Nu kommer vi testa första kommunikationsredskapet för ikväll. Sen kommer vi testa fler. Vi börjar med det här. Nu har vi placerat ut REM-pod runt omkring här. Vi har satt en periskop och vi har tempgrejen här. Och här bakom har vi PNB. Och den dörren lät ju. Så vi får se om den aktiveras. Så vi kör igång. Den börjar med oss här nu. Nu vill jag veta vem du är. Står vi här. Ja, jag lyssnar på dig. Vad vill du säga mig? Kom in i det här rummet till oss. Du har ett redskap här så du kan kommunicera med oss. Du är uppe. Kommer. Sa ni det? Kommer. Så. Okej. Bra. Öppna dörren där och kliv in till oss här. Du har gjort så mycket nu. Du har fått övervakningssystemet att lägga av. Du har fått våran skärm. Har du fått så den brunnit. Du fick batterier i min ficka. Att börja värmas upp. Kan du påverka något av de här instrumenten där inne? För det är el det med. Jag kan säga, det är en nattfjäril där inne som du ser framför kameran. Ja. Jag hade den i ansiktet tidigare. Tack.
Bra. Kvävdes. Dog du i den här byggnaden? Mycket svalare vid den foten än den andra. Och jag står precis bredvid det verktyget. Och den indikerade ju tidigare att det var kallare. Jag backar lite grann igen, jag ska känna av här borta. Men vi kan ju säga så här, av alla utredningar man gör så är ju också kroppen ett instrument. Och jag kan ju säga så här, man känner ju direkt när man går in. Livrädd. Så är det livrädd. Jag känner mig faktiskt lite skakig. Jag säger samma sak. Jag säger bara så här, jag har aldrig varit med om någonting som saboterar så mycket el. Alltså man känner sig så jäkla konstig i kroppen. Ja. Alltså jag känner mig yr, jag känner mig... Hatande. Är det okej att vi är här? Om det inte är okej, kan du kasta iväg någonting då i så fall? När det är ett högt ljud där inne så ska vi gå ut därifrån. Ofokus där, det kommer på. Ser du den röda lampan som lyser där? Kan du släcka den? Prova! Jag får känslan av att den inte vill att vi ska vara här. Ja, det är samma här. Varför jag hör kyrkklockor? Varför hör jag kyrkklockor? Varför får du mig att höra kyrkklockor? Finns det ingen kyrka här som ringer vid den här tiden? Vi får kolla med, jag tror inte det. Du är rätt kraftig, du har en speciell energi. Är det du som styr här? Jag har ont i ryggen, mitt i ryggen alltså. Ett tryck i min ryggrad, mitt i ryggen. Hur du mår illa, är det bättre? Ja, Samma? Trycken. Det går ljud därifrån. Knäppet till där borta. Är det du som kommer in till oss nu? Eller är det någon annan som är här? Wow. Måste det vara den där nattfjärden, va? Såg du något? Nej. Det var något som rör mig i min hand. Precis här. Så jäkla ont i ryggen alltså. Du sa att vi var livrädd för dig. Vi är inte livrädd för dig. Vi har respekt för dig. Fruktansvärt mycket respekt. Men vi vill verkligen att du ska komma hit och kommunicera med oss. Visa din intelligens. Vi ska se om vi har någon i... Är det någon som är med oss här nu? Anden. Anden är här. Jag ställer den här. Kom nära den. Jag ska ta K2 också. Orolig. Orolig. Du behöver inte vara rädd för något av de instrumenten som är här. De kommer bara indikera om du är här. Jag har en grön liten lampa här. Om du kommer nära den så kommer den visa vart du är. Så jag kommer gå runt här. Det här är första utredningen jag känner mig spattig. Ja. Jag har aldrig känt mig spattig på en utredning. Och spattig betyder jag är på tå. Jag är riktigt på tå. Det känns som att någonting kommer hända. Ja. Det har inte mycket, men det känns som att någonting mer kommer hända. Men jag vet, Ja, precis. det är som säger, man känner sig helspänd. Det är som att... Vad fan, det är som att man är... Det är som att du gör det första gången. Ja. Det är precis som tjejerna säger. Vart är du någonstans nu? Man dras hit hela tiden. Är det här du är?
Om det är någon här, kan du gå framför? Och gå framför mig. Kan du gå framför Niklas där? Gå framför han. Du går fram till han, till den här mätaren, den gröna lampan om du vill. Hör du? Jag tror inte jag rör någonting. Du får gå fram en gång till. Nej. Nej. Var det du som stack härifrån nu? Eller var det du som hoppade? Du behöver inte vara rädd för den här lampan. Kom nära den istället. Jag rör inte i den motionscykeln. Och som sagt, som vanligt så vi kör ju night vision. Vi kan titta bara lite snabbt för att se hur Niklas har den. Jag ser ju skärmen ljusa, men Niklas ser ju så här. Så då förstår ni lite grann att det är ganska mörkt. PV. Tack! Dörren måste öppna. Tack så mycket. Dörren öppnas. Det vill jag. Jajamän, jag ser det. Är du här? Det är vad? Tack! Alltså, Det går närmare. jag har en konstig känsla då. Ljud och borta. Kan du öppna dörren ännu mer? Jag kommer göra så här nu. Jag måste stänga av PVn för dörren har öppnats. Den har fått ett annat värde. Någonting har flyttats framför den. Så jag stänger den igen. Öppna upp den en gång dörren. Nej. Den energin som är där inne, den är tillräckligt stark. Den öppnar ju dörren precis som PNB fick ett nytt värde. Och det såg ni. Så kom du in, öppna du dörren mer. Jag kommer inte öppna den. Jag vill att du ska komma ut i mig här. Du har fått mig att stå på helspänn. Alltså man tänker sig, vi har varit på många utredningar. Ja, herregud. Alltså inte ens sanatoriet i Sandträsk, det var alltså mentalsjukhuset, har fått mig och kanske dig också. Men det här känns, första gången känns det som att det inte är säkert. Förstår du vad jag menar? Jag känner mig otrygg. Otrygg miljö. Ja. Det känns som att någonting stort kan hända. För hade batterierna tagit eld för min tröja börjar lukta brant, så är de tillräckligt starkt för att påverka. Så jag fattar det inte. Det är frågan om man ska ta det här som signaler att de inte vill bli dokumenterade, eller någonting emot oss att vi är här. Jesus, jag såg ett ansikte bredvid. Bredvid mig? Ja. Det här är så jävla galet. Jag har hört folk berättat om sånt här. Att de ser ett ansikte bredvid. Jag såg ett ansikte bredvid dig. Hur såg den personen ut? Jag såg bara ett vitt ansikte. Precis bredvid dig. Bakom här alltså. Ja. Och fokus. Kan det ansiktet, den som var bakom mig, kan du visa dig en gång till? Såg ni? Såg ni? Ja, vi såg det. Jag såg det precis. Alltså det här känns inte tryggt, förstår du vad jag menar? Och precis när vi pratade, det var som att energin stod bredvid dig. För jag tittade på dig. Jag stod och tittade. Från honom. Ja, precis. Jag stod och tittade på dig. Och så tittade jag åt sidan där. Helt plötsligt dyker upp ett vitt ansikte. Precis bredvid dig. Och jag säger så här, tack så jävla mycket. Ni får mig nästan till tårar. För jag blir så jävla glad. För så här, ni visar allt som folk har berättat till oss. Det här är ju drömmen. Ni har gjort... Ja, det är helt sjukt. Helt sjukt. Nu vill vi bara ha ett till bekräftat. För ni är ju grymt smarta. Ni kan saker. Kan ni göra det då? Kan ni flytta på någonting här inne så vi hör det och ser det? Snälla, flytta på någonting här inne. Bara en pinne batteri kvar. Va? Japp. Nu är jag på en nu. Alltså det var ju fulladdat det där. Den tog jag ju för laddningen. En pinne kvar.
Så någonting drar energi härifrån alltså? Vad vi än gör, jag säger det, vad det är av säkerhet. Vi kan inte köra själva. Nej. Vi får inte köra själva. Nej. Jag förstår Rebecka. Att hon inte känner sig, att det är någonting, att hon inte går upp dit. Det här får, nej. Som ni säger, ni har ställt frågan, är det någon gång du är rädd? Just nu är jag rädd för min säkerhet. Jag fattar inte, det är jättekonstigt. Vi har bara en pinne kvar, Nicke, jag måste bryta. Vi avbryter här nu. Vi måste ladda batteri. Batterien måste laddas. Vi kommer låta grejerna vara kvar, vi måste upp hit igen. Vi laddar batteriet, eller vi byter kanske kamera och går upp igen. Men vi får se, vi ska nog ta med Rebecka upp den här gången. Så ska hon få känna på det här, för vi ska inte säga någonting till henne vad vi upplevt henne. Utan det här ska hon få känna själv. Och så ska hon få berätta. Det går nu. Alltså jag säger det känns fan inte säkert. Alltså, det är skitkonstig känsla. Ja, men jag känner mig så jävla... Och ögonen bara, alltså, jag har aldrig varit med om ögonen bara vattnar. Alltså, bara, jag sa ju det precis. som en jäkla våg, bara, jag vet inte vad. Jag får hänga på laddet så fort över. Ja. Då är vi tillbaka här uppe. Rebecka är med. Vi har inte berättat någonting till Rebecka om vad som händer i var här uppe. Så att du får se ifall du känner någonting. Vi kör lite kommunikationsverktyg. Det var sist, plus att vi kommer över köra en ghostbox här. Så det blir lite längre session. Pulsen gick upp precis när jag gick in. Pulsen gick upp till det? Ja. Vi har en nattfjäril där inne så du vet. Ja. Den har varit och hälsat på våra ansikten några gånger. Ja, då är vi tillbaka här. Följ med Tony där. Ska jag slå på den här? Jag trycker igång den. Precis. Jag bara se ifall något går på den här. Ja, det är den energin som var här innan. Kan du komma tillbaka hit? Den på golvet indikerar. Den indikerar här statiskt. Mot oss här, tack. Kommer den igen? Nej, försvann. Vi vill ingenting ont, vi vill bara prata med om den lärarinnan finns här uppe. Kan du komma hit? Kom gående mot oss här. Det är inte samma känsla. Nej. Det är... Det är efter vi kom in direkt. Fick vi upp bordet. Det var så häftigt alltså. Men jag får se, det kanske kommer tillbaka. Låt det gå en sån här. Vi har Rebecka med oss här, så kom in och kommunicera med henne. Hon vet nog säkert vem du är, för ni har säkert träffats förut. Du har chansen att säga vad du vill till oss här. Ditt namn. Gammal du är. Ja. Snälla, vadå? Jag sa de började förra gången. Snälla, vadå? Är det okej att vi är här? Sen då? Ja. Du påverkar Rebecka här. Om du är fast här så vill du veta det. Om du vill hjälp härifrån. Eller är det här ditt hus? Kan du komma ut från dörren där? Om du är där bakom, kan du få den att öppna sig? Vem har vi här? Kan du säga ditt namn högt till oss? Den skannas av. Vem är här? Är det en kvinna som är här? Ja, vad liknande alltså. Kolla scan.
Alltså jag fattar inte. Jag får inte ihop det logiskt. Den manipulerar alla våra verktyg helt åt fel håll. Allt det där ska ju... Allt det bruset ska sållas bort. Ja. Man ska bara... Jag fattar ingenting. Eller tänk så här, har den ändrat rum? Ja, jag funderar på det. Ska vi gå till ett annat rum kanske? Jag tror vi ska testa det. Nu har vi kört det här. Ja. Om vi tar med lite grejer. Inte allt kanske, men... Nej, vi tar med Vi några. tar med några grejer och så går vi vidare till sovrummet här bakom. Gästrummet. Ja. Då har vi bytt till det här gästrummet. Placerat ut alla grejer här inne. Och det här man känner obehag. Tack så mycket! Det här är passagen in till där vi kom ifrån precis. Ja. Tack! Vem har vi här? Kan du göra det en gång till? Gå till någon av våra mätare här. Det här man känner stort obehag i det här rummet. Hemsöka. Ja, vi förstår att du är här. Tryck huvudet här inne också. Det var varmt. Ja. Här. Tack så mycket för att du vill prata med oss. Nu fick jag din ryggsmärta. Som jag hade där inne. Ja. Tack! Statiskt. Tack så mycket! Är du i sängen där? Jag sa att du fick hoppa i sängen. Det är helt okej. Och där är vi snackar om den passagen, va? Här har vi väggen rakt fram där. Det är jättebra. Tack! Jag försvann det. Tack så mycket! Så tryck över. Kan du göra ett litet ljud för oss här inne så vet vi var du är? Ont i svanken. Bra. Det känns som att man står och svankar upp. Ja, det är därför jag var tvungen att ta i barken. Precis så har det varit. Jag vill bara luta framåt. Just det. Det känns som någon har lite. På benet. Ja. Du får röra oss också om du vill. Du kan ta våran hand där. Vi byter. Nu har jag och Tony bytt. Jag ska försöka se om jag kan få den kommunikationen vi hade tidigare. För den var ju ganska häftig. Som hände i ett annat rum här borta. Oh, shit vad yr jag blev. Vänta lite, vad fasiken. Nu ska jag kolla min puls. Jätteyr. 112. I vilopuls. Va? Typ. Vilopulsen min är ju 55. Jo, men alltså, du menade 112. Jag har stått där och filmat bara. Helt plötsligt så jag blev jätteyr så bara gick pulsen. Vi ser ju. Syns det? Ja, där 112. Den stannar där. Varför har jag så hög puls? Jag vet att ni påverkar mig. Ni har påverkat mig hela dagen. Ni har fått mig chockerad över saker som hänt här. Nu vill jag bara att ni ska ta alla energi som finns i det här huset. Kom in till oss här nu. Och påverka alla instrumenten här inne på något sätt. Det finns en nalle i den korgen där. Som lyser med en grön lampa. Om du går nära den så kanske kan tändas en röd lampa. Sen har vi lite grejer på sängen här. Och jag som pratar nu heter Niklas. Och jag vill ingenting ont. Jag vill bara se dig och indikera dig med våra verktyg. Sen vill jag att du ska komma och prata med oss också. Hur var det? Trygga. Ja.
Mot ryggen? Ja. Ja, du ser det är samma här. Ska vi se vad jag får någon kombination genom det här. Vi kör 100 millisekunder. Ja, gör det. Jag ska. Tack! Kan du komma och prata med oss också via det här verktyget istället om du vill? Det kommer låta lite grann, men vi kanske kan höra dig genom det här bruset. Oj! Så du? Ja, det där. Den bara blink. Tack så mycket! Det blir alldeles kallt. Det blir kallt här inne. Kallt! Vem var det som kom in till oss här nu? Jag får svar på det. Och den sa jag. Ja. Vem är du? Vem är du? Kan du blinka med lampan? Ja. Kan du blinka med lampan 2 gånger? Det räcker, säg något. Ja. Blinka. Herregud. Ja. Kan du blinka med lampan där 2 gånger om den lilla pojken som kom in till oss nu? Är det någon kvinna vi har med oss här? Är det en kvinna som är? Kan du tända upp den igen? Något visk kommer. Någon viskade igen. Jag kan. Jag har sett in min arm här nu. Säg ditt namn till mig. Wow. Och så sa den gå ner. Vill du att vi ska gå ner? En fjäril här också. Jaha. Kan du säga vem jag har med mig här bredvid mig? Kan du säga? Tack! Kan du säga hennes namn? Jag fattar inte hur vi kommunicerar. Det där är ju... Det är temperatur. Det är temperaturen vi kommunicerar genom nu. Ja. Wow. Vad är det så? En leksak. Ja. Vad är det som ligger här? En docka. Är det? Ja. Det var häftigt. Det är det. Jag tänkte flytta REM-podden och sätta den på sängen. Jag kommer med ett annat verktyg här nu. Det gillar du. Mm. Kan du röra vid den där järnantennen där? Det järnet som sticker upp där. Säg ditt namn till mig. Ja. Tim. Ja. Det är som Tim någonting. Tim. Jag satt där mot botten. Tim. Har du lekt med den här? Heter du Tim? Ja. Heter du Tim? Lys upp den där igen då.
Den lilla pojken som heter Tim. Det är. Hör Med rygg. Nej, det är helt ofokus nu. Jag tänker så här nu. Vi har ju hållit oss där uppe. Vi kanske går ner i mål också. Ja. Sen har vi källan också. Ja. Nej du. Nej du, vadå? Ska vi komma ner till källan? Det sa nej. Vi går ner en våning nu. Följer du med oss ner? Ja. Ja. Fantastiskt. Wow, vindpust på min hand. Kan du få något annat instrument här inne och reagera också? Stäng av det där nu. Gör så här då. Vi kör lite EVP bara snart. Om det är någon här inne nu, du som är vid lampan där på sängen, kan du säga ditt namn till oss? Är det okej att vi är här? Är du fast i det här huset? Lyssna igenom det sen så vi fick igenom något på mikrofonen. Ja. Ska vi göra så? Vi går ner. Ja. Det är en röd nalle. Det var ju grön. En annan... Det tänder inte. Det är negativt här då. Nähä, Kolla bärskåpet bakom. det var inte negativt. Tack. Nu har vi samlats allihopa. Vänta. Kolla bakom dig. Det är rött nu. Det var det blått till det. Wow! Shit! Nu är det överallt. Tack. Och den där också, där uppe. Ja. Den har indikerat blått hela tiden. Tack så mycket. Periscope gick igång. Alla 3 verktyg. Samtidigt va? 1, 2, 3. Först den, sen den, sen den. Nallen först, det var röd och sen så här, så det är negativt, så bara grönt. Och då har det blivit rött istället för det blåa. Jag tänkte precis säga att vi har tagit oss nu in till den gamla skolsalen. Vi har biljardbord där vi har placerat upp lite mätare och ni ser vi har bara kommit in hit, skulle precis starta. Och då sätter några verktyg igång. Som ni har sett tidigare så har ju den där indikerat blått, nu har den blivit röd. Och den lyste till och då drog REM-podden igång. Plus att nallen har också varit röd. Så vi får se vad som händer. Vi startar ett kommunikationsredskap som är spelboxen och börjar scanna igenom här. Vem är med oss här nu? Finns det några barn kvar här? Jag får kolla på det där, för det såg ut som en skugga bakom Sofia och Linda som gick vid väggen där. Har du gått i skolan här? Har du bott här? Var det som blinkar? Jag vet inte. Var det Ja, någonting blinkar. Jag såg också det. REM-podden har man. Eller under REM-podden som blinkade. Nej, det var det inte. Nej, vad var det som blinkar då? Kan du göra det en gång till?
Kan du knuffa några kulorna på de här borden? Sånt i ryggen man har. Har du också ont i ryggen? Det här är ju ingen slump. Jag där uppe, du först där uppe, jag där uppe. Rebecka där uppe, nu är Linda, ryggen. Och det är en grej som jag tror, det är att de plockar energi från oss. Och energin plockar de från ländryggen nu. Från våran rygg. Hur var det? Nu blinkar något igen. Ja. Nicke mådde illa tidigare. Bra. Det är många samma. Och vi har inte berättat hur vi har upplevt. Nej. Tack så mycket för att du försöker. Du satte dig i soffan. Där rörde den. Alex. Bakom. Tack. Bakom tar det. Se. Du går ju runt oss här nu. Du indikerar på olika verktyg. Kan du gå nära en av de här lamporna som du ser lyser? Eller något av de här som strålar lite energi. Kan du gå nära någon av dem? Så kommer vi märka vart du är. Vi vet att du har varit där borta och påverkat den röda lampan där borta. Har du gått bort här i närheten? Har du gått bort till det här huset? Så här var det hela tiden. Hur känns det med ryggen nu, Lina? Det är bättre. Är det bättre? Eller hur? Och det märker det. När energin är som högast då börjar det ont i ryggarna. Och det kommer nästan ett illamående. Det var min jacka. Ja. Känns det någon som rör på mig i ryggen under jackan. Vad sa du? Jag mår illa. Mår du illa nu? Jag mår jätteilla. Alltså jag är lite upp och gå upp på vinden igen alltså. Ja. Vad säger ni? Ska vi gå upp allihopa på vinden? Ja. Ja. Du tar med knäckta. Du tar med någonting här. Vi tar med alla grejer. Gå ner och börjar så går jag och sätter ihop handhållna. Okej, men vi tar med de här. Mitt huvud. Vad har vi bara till här? Så mörk. Ja. Den sa så mörk när vi sa att vi ska tända. Går det bra? Har inte dörren öppnat sig lite? Wow, en indikation. Kolla. Wow. Va? Vi gick in i cell. Kolla. Mamma. Får se. Här, ta den här. Håll den. Jag går in i ditt tält här nu. Är det mamman här? Vad var det? Vad? Var det någon som... Hörde du det? Mm. Det var någon som sa... Pratar ni med varandra? Nej, jag trodde det var du som sa. Hörde du inte så? Mm. Jo, Jag hörde jag jättetydligt. hörde det. Det där måste jag kolla om det var ett IVP där sen. Vem var det som pratade? Ja, vi lyssnar. Vi lyssnar och pratar med oss. Då går vi upp då. Jag har ingenting på den här heller. Kan lärarinnan komma här, gående mot oss? Kom genom den dörren och så går du bara rakt fram genom oss här. Eller öppna dörren där. Eller knacka på dörren. Oh my god, jag ryser ihjäl mig alltså. Fy faro. De brukar ropa på dig, Linda.
Och jag tänkte precis när jag kommer röra mig. Tror du? Och jag fick en indikation här också. Sa någon nej? Nej. Det lät nej härifrån. Det var någon som sa nej här inne. Nej. Kolla! Mäta. Tack! Det var någon som sa nej. Jag hörde det så jävla klart och tydligt. Det är första gången jag hört det så tydligt. Det var precis som någon sa nej här inne. Var det du som sa nej nu? Nyss. Vilket jävla överpek. Det är sånt jag verkligen hörde alltså. Och verkligen nej. Vad var det för fråga? Vill du med något illa? Eller vill ni något illa? Vi vill nej. Vi vill bara prata med er. Alltså bara nej. Det här är riktigt Den här temperaturvisan på... Vill ni inte att vi är här? Den har fått fnatt. Vi gör så, vi går upp. Eller? Vi går upp. Följ med upp. Du som inte lämnar stället. Nej. Känns som... Testa en grej. Jag tar den här. Jag ställer den på backen här. Ta med en annan här. Det är någon som är där borta som sa nyss nej. Kan du gå nära den här lilla nallen på backen där? Kan du knuffa omkull någonting där borta? Släppte det alltihop igen. Det är så... Gör så då. Då går vi upp. Hur mår du, Rebecka? Men hur går det här? Är det bättre? Ja, fast det ligger här. Ja, huvudvärk här. Mm. Tryck i huvudet. Går du bara här? Ja. Ja. Följ med oss upp här nu till vinden då. Jag ställer mig här borta. Jag tar med. Ja, fortsätt. Nej, men alltså det är något... Jag säger att någon står i det fönstret. Så du, kan du gå lite närmare dit? Kolla, den... tack! Båda försvann samtidigt nästan. Wow, vad häftigt. Såg ni? Tack! Tack! Ja, det här är sjukt alltså. Alltså jag har inget... Tack så mycket. Vem är det här nu? Vem är det som är här? Nej, ni ser det. Och söndag. Tack Sofia, om du precis. Tack. Wow, tack! Men vad är det? Vad delar den på? Rock. Här. Du har gått i skola här. Om du har gått i skola här, lyser upp 2 lampor. På någon av våra mätare. Vad var det? Ja, vad var det? Akta! Det var någon som lät bakom mig. Jag tror Nicke kom. Jag trodde också Nicke kom. Lägg den på bänken. Jag vill lägga den på golvet här. Salem. Ja. Gymnastiksalen här. Här har vi haft alla mätare här någonting. Allting. Nästan. Tack. Är det någonting du vill hälsa oss här? Vad heter din mamma? Stella. Är det Stella ni vill prata med? Lys på lampan där i sådana fall. Ja, mamma berättade om en kvinna som heter Karin som har varit här. Som fick barn utanför äktenskap. Okay. Jag vet att de sa någonting om det. Varför det lyser så här? Det är för att vi har knäckt den bakom oss här. Vi har inte fått någonting. Det känns det som att du har lugnare. Vad hoppar den upp nu? Någonting dök upp bakom er tjejer. Jag bara, bakom oss. Ja, någon liten som sitter på golvet. Var? Vid målet. Vid målet. Bakom. Nej. Bakom, ja. Här? Ja, Här? precis Ja. där ja.
Är det kvar? Jo. Nej, nu är det borta. Brukar ni stå tillsammans i det här fönstret och titta ut? Oj! Vilken? Här. Tack! Vad var det som lös? Den där periskopen. Nu försvann det. Den försvann. Jag såg inte det. Den var där nere. Det lyste nog upp säkert. Nu är du alltså kvar här med oss. Och det var ju där vi hade uppmappning nyss. Ja. Spelar ni fotboll här uppe? Tack. Kalle. Kalla, ja. Den går på tänderna. Ja. Tack. Nej, då är det tack. Ja, Då blir det kallare. då blir det kallare. Och ni märkte i det andra rummet att det bara blev varmare och varmare. Den energin som var här uppe första gången, kan du komma tillbaka hit? Nu vill vi prata med dig. Kan du komma upp för dörren där borta? Det blir ett högt ljud här inne. Inlåst. Ja, Inlåst. är du inlåst där i dörren? Kan du öppna den dörren? Eller röra den dörren där? Ja. Tack, det är kallt. Alltså nu är det ryggen igen. Huvudet. Min rygg. Har du det? Nej. Tack. Oj, tack så mycket. Jag ser inte. Tony står någonstans i väg. Okej. Vad är det? Tack. Tack så. Ont i ryggen, blodsmak i munnen och så står det där. Det är sjukt och då kommer det liksom. Men det här är ju en gympasal. Man tänker att man har tränat. Eller man har haft gympa. Vissa kanske har tränat. Man har fått så blodsmak. Du vet, när man tränar. Så man springer och hoppar. Och ja, precis. Samla all energi och så rör du det här repet framför mig. Vad som låter? Du tar energi av oss och så gör du någonting som vi inte har. Direkt du säger något den här gången. Du är alltså här någonstans, eller? Ta vår energi och så gör du någonting som vi inte har upplevt ikväll. Något speciellt som alla känner av det. Kasta någonting här om du kan. Flytta på någonting. Ja, det kommer ryggvärken igen. Tack, ta all energi nu. Sur all energi här nu och så gör du någonting. Var det bra, Niklas? Ja, det är som krampar i ryggen. Det är som... Ska jag titta på kameran eller? Det är lugnt. Det är så sjukt när den kommer den där. Det är som om någon tar tag i de här filéerna och så trycker. Ja, man kan inte stå rakt. Gud. Ska vi gå hit sen allihopa? Är det stort? Jo. Ja. Kan jag hålla det så här? Ja, vi hade lite. Ska den vara där? Hade du något mer? Det är så konstigt när den andra är fin. Det värmer lite i handen. Fly. Då är vi nere i källaren. I den här slöjdsalen. Kan lärarna komma hit? Som varit här. Den lyser rött. Den. Den lyser ut värme. Jag tar den.
Är någon här nere? Nu har en massa lampor här. Om du går fram till någon av de här så vet du var du är. Kan du röra någon? Ja, K2. Ja, Ut. hej. På dig. Tack. Är du vid Rebecka nu? Oj, det är Ja, det är ju bara rätt. Upp till rött. Här hade vi inga utslag innan kan jag säga. Nej. Med EMF-mätaren. så bara försvann det. Vill du prata med mig? Ja. Oj, oj, oj. Herregud vad kraftigt. Herregud. Med, alltså, värdet vi hade nere var 0. Jag hade inga utslag alls i det. Nej. Är det en kvinna? I sådana fall kan du gå och lysa på lamporna här. Är det en man? Är det ett barn? Eller Eller- läraren. Är du här? Eller är det någonting annat här nere? Oj, vad... Bra, du som är här nere nu. Då. Är det? Vad hände? Jag ser någonting konstigt i mitt öga. Men Det är fint. Jag såg något blått. det var något ljus som kom in. Här borta. Vad är det för annat som är här? Jag måste testa. Jag drar spiritboxen utan förstärkare. Det är någonting annat som vi kommunicerar om oss. Jag är inte så precis nu som jag... Nej. Vad är det för det? Säg till om du vill ha. Då kommer vi in till dig här. Ska du ta med något eller? Ja. Okej. Då kommer vi då. Åh nej. Hej. Det är igen. Oj, wow. Tack. Är det bredvid Rebecka igen? Wow. Så här hade vi inga utslag när vi gick på Nej. innan. Kom gående här från det här mörka rummet hit. Det är de där uppe vi hör. Du kan flytta någonting om du vill. Periskopen lyser upp. Tack. Var? Där, nu kommer vi hit. Och den Den blinkar. pekar mot rummet också. Och den blinkar. Och på dig. Ja. Tack så mycket. Får du med periskopen hit? Ja. Kan du komma mot oss? Kan du få den att gå runt och komma mot oss istället? Det är inget farligt. Och vad Vann som blinkar där inne? där inne. Där inne. Det är väl ett rum till där inne? Ja, Ja, det var något som... då är det PB i så fall. Tack! Var det dig jag såg där inne? Så lys upp en lampa. Obehagligt. Ja, det är det. Tony. Kan du inte gå längst in och sätta nallen mot väggen där borta? Han hade ficklampa. Det är en som blinkade rött. Nu lyser han rött. Nu lyser en röst där inne. Vad sa du? Kan du få en lysa... Vi har REM-podd-träff här ute. Det är jag blinkar. Vi har REM-podd här. Nej. Ja. Jag sätter igång PB. Det Va? där Ja. också. Nu är det som lite överallt här. Nu vart det grönt. Oh my god. Tack! Och K2 är igång här igen. Det är lugnt. Det var rött där inne, så nu är det grönt. Ja. Tack så mycket! Det är jag som fastnar. Vi hade REM-podd, K2, Nalle från rött till grönt.
Nu vet jag i alla fall att det inte gör för mig knäpp i huvudet. Kan du gå fram till nallen igen där borta i hörnet? Du kan kasta den hit om du vill. Kan du knuffa till den där inne? Eller är det någon som är med Rebecka hela tiden? Om du är där, ställer vi hennes lilla lampa där. Så ser vi. Tony, kan du gå fram och dra igen den dörren där till verktygsskåpet? Då ser jag periskopen ordentligt om jag står här. Ja. Kan du springa förbi oss här en gång lite snabbt så kommer mätarna känna av. Kvinnor. Eller vad? Vill ni bara tjejerna här nere? Nej. Det är uppifrån. Vi kan inte räkna med... Vi måste som höra det här nere. Allt från taket kan vi bara tro att det är de där. Vi kan inte utgå från något annat. Det var coolt att du fick en REM-pod där ute. Du som var här ute i verkstaden, eller snickeriet, kan du knuffa bort de där grejerna som lyser där inne? Och ingenting på mätaren heller nu. Kan du kasta någonting här nere? Kan du välta någonting här nere? Eller kan du visa dig för oss? Spring förbi där borta vid nallebjörnen som är där. Och knuffa till den. Det är så coolt. Det kommer verkligen så här. Och så. Sista chansen. Om du vill att vi ska stanna här så gå fram till nallen i så fall. Om du vill att vi ska vara kvar här nere. Sista chansen. Gå fram till nallen i så fall. Då lämnar vi det här rummet. Tack för allt du har gjort här idag. Tack för att få prata med läraren och alla andra energier som är här. Oj. Kommer de här igen? Ja. På samma ställe igen. Samma ställe igen i veckan. Vill du prata med oss? Han var grym. Kan du kasta ut någonting från det rummet där till oss? Sista chansen nu att säga någonting. Skrik. Ja, precis. Gör ett sista högt ljud för oss. Tryck. Står du vid Rebecka nu?
låter konstigt. Det var något i dörren. Ja, någon som knyter till det. Men gör det en gång till. Påverka instrumenten istället för att påverka Rebecka. Ryggvärk och illamående. Oj. Ja, samma. Kan du påverka instrumenten istället? Känna. Kom den här ryggkramp. Kan du tända någon av lamporna och gå ifrån mig, är du snäll? Tack. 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 Tappade i huvudet? Ja. Wow. Men du får nog mer mätare att blinka till. Kan du visa vart du är någonstans? Det är som att den var nöjd och så. Nöjd. Jag tror vi gör så. Vi rundar av. Vi går upp där med oss samlas lite grann. Det var ju helt otroligt ändå. Med det vi har, det material vi har fått hittills. Absolut. Det är ju... Ja, det kommer jättespännande om ni ser det. Tack. Jag är läraren säkert. Ja, det tror jag också. Tack för att du tände en av de där lamporna bredvid dig. Så att det låter. Snälla. Gå nära den där antennen som sticker upp. Du vet hur man ska göra. Ja. Ja, du och någon borde veta. Vi vet att det tar mycket kraft ifrån dig. Men försök. Ja. Ja. Det var liksom så. That's it. Vissa utredningar måste man helt enkelt vara på plats för att få samma känsla som vi hade under denna utredning. Svårt att förklara hur vi kände oss och vad som påverkade oss så starkt under den första sessionen. Men ska man sätta ett enda ord på det så var det ondska. Ren och skär ondska och en överväldigande känsla av att något kommer hända om vi var kvar. Hela utredningen börjar med att familjen berättar om hur elektriciteten slogs ut. En blå låga gick upp från en av besökarnas huvud rakt upp i en lampa i taket där glaskupan exploderade. När vi sedan skulle rigga klart vårt övervakningssystem så gick strömmen och en liknande blå låga kom rakt ut från vårt övervakningssystem som inte gick att använda. Batterier i fickan som Niklas brukar ha vid varje utredning började glöda och fick hastigt kastas ut för att inte starta en brand. Det starkaste intrycket kom att bli från vår första session där vi fick den absolut obehagligaste upplevelsen någonsin. Och det märkliga var inte de saker som skedde runt omkring oss under sessionen utan det var känslan i rummet. Vi ifrågasatte oss själva om vi verkligen skulle vara kvar där. Och när vi sedan kom ner till Linda och Sofia så säger de samma sak. Och hade fått en stark känsla av att vi inte skulle vara kvar. Och att något i huset ville att vi skulle lämna.
Lika obehagligt som det var just då, lika nyfikna är vi på vad som faktiskt rör sig i denna gamla lärarbostad och skola. Är det energiminnen av barn som finns kvar som leker i rummen? Vi tror snarare att det är en av lärarna som visar sig till och från för familjen och som fortfarande passerar genom väggarna och skapar denna obehagliga stämning. En sak är säker. I den gamla gymnastiksalen finns energier som får en att inte vilja stanna kvar. Och det här är en plats du gärna inte vill vara ensam.